63 nitton frågan där är, figuren visar hur höjden av ett ungt träd förändras. Och vilken formel är en matematisk modell för hur trädets höjd förändras? Ja, hur ska man tänka? Den här är inte rak. Alltså den går sakta och sen det är lite fortare och fortare där, som ni ser där. Det betyder att ni måste ha förändringsfaktor. Ser ni ingen förändringsfaktor så det betyder att det är inte exponentiell funktion. Till exempel den här. Det finns ingen upphöjd till tid. Det där tar vi bort. Och den här också tar vi bort. Det är bara linjärt. Bägge två, B och D är linjärt. Den skulle gå upp, inte gå ner. Hur vet vi att den ska gå upp? När förändringsfaktor är mer än 100%, alltså den här är mer än 100%. Det betyder att den ska öka. Den här är mindre än 100%. Det betyder att den ska sjunka istället. Så, vi ska bara ta bort. Det betyder att den här som ska vara modellen. Därför den här kommer inte. Vi kan inte välja den. Så det är bara A som är svaret.